Jag känner mig redo för ett nytt mästerskap. Sommaren gick inte som man hade hoppats på eller som jag själv ville. Så att det är skönt att mästerskapen är så pass nära varandra så att man kan nästan lägga fokus på det nästa och bara köra. Och för egen del då? Du har ju varit ett väldigt starkt alternativ för Caroline Seger på mittlåset. Hur känner du för det uppdraget att ta över för Caroline Seger? Jag är ändå öppen såklart att det skulle kunna vara så att jag kan spela på den positionen. Har gjort det mycket hemma i klubben nu på senaste tiden, vilket gör att jag känner att jag fått mer självförtroende och komma in till ett mästerskap och spela på en position som jag har fått göra hemma. Jag känner mig såklart redo, men det är en tuff utmaning. Men jag tror mer att det handlar om att hitta den rollen som kanske passar mig på den positionen än att försöka bli en Caroline Seger 2.0 liksom. Vad tar du med dig till den positionen? Vad vill du göra där? Få mycket boll. Vara delaktig i spelet, både uppbyggnad och sen även i försvarsspelet, att kunna styra och vinna boll högt upp på planen. Men framförallt kunna vara liksom ett lugn och en trygghet för mina medspelare att känna att men jag kan spela in på Nathalie, jag kan använda henne i trånga situationer för jag vet att hon kommer lösa dem. Och bara vara den spelaren som folk kan liksom luta sig mot men ändå kunna spela mitt spel och sätta folk i bra situationer. Och när det gäller försvarsspelet så är det ju så att du har ju, som mittbackspar så har ju du alternerat en del med Magdalena Eriksson, men så också Linda Sembrant. Hur har din roll på mittbackspositionen, hur har den varit i landslaget? Men den har väl varit, jag har ju spelat med olika spelare. Men jag tror ändå att rollen har alltid varit densamma. För mig, vad jag har försökt fokusera på är att oavsett vem jag spelar med så är jag fortfarande samma spelare och försöker jobba med samma kvaliteter eller kommunicera på samma sätt. Det är klart att det kan bli svårt ibland när det väl ställer sig på sin spets, att man hamnar i situationer som man kanske inte har varit med om på träning tillsammans. Om vi tar Linda och Magda som exempel, är väldigt kommunikativa, vill ha en relation och liksom diskutera problem eller lösningar. Så att de är väldigt initiativtagande till att vilja ha möten till exempel, kolla på klipp. Och det tycker jag backlinjen generellt är väldigt bra på i det här landslaget, att kolla klipp tillsammans efter matcher bara på våran lagdel. Vad skulle du säga inför VM nu att ni har att fila på just i försvarsspelet? Det är klart att Tysklandsmatchen till exempel, vi får verkligen visa att vi kan spela ett försvarsspel. Och jag tycker vi gör det jättebra den matchen, som du säger, mot Kina så släpper vi in väldigt billigt mål och vi har några situationer som är lite halvdana där man tycker att vi ska kunna stänga matchen tidigare. Så jag tror det bara handlar för oss i backlinjen att liksom vara konsekventa av vårt försvarsspel, att få det att funka hela tiden och att vara 100%iga 90+ av en match. Men skulle det innebära att ni också behöver vara samma spelare som spelar ihop er? Jo, men jag har också faktiskt tänkt på det där lite för att känna själv liksom vad är enklast och vad är snabbast att komma in i. Det är klart att spelar man samma backlinje alla matcher så hade det förmodligen varit liksom så. Och det tycker jag är någonting vi kan behöva göra kanske lite mer. Jag kände att i mästerskapet i England så bytte vi ganska mycket. Så det var svårt att liksom få den här relationen så pass tidigt. Speciellt i ett mästerskap. Och få den tryggheten och liksom, när alla relationer sitter på plats, att bara kunna fokusera mer på sitt egna spel och hur man ska utföra en match. Så att jag tror att det hade kunnat hjälpa med självförtroendet. Och när det gäller, apropå det här att stabilisera med samma personer runt omkring sig så. Efter att Hedvig Lindahl steppade ner i landslaget som första målvakt så har ju mycket av snacket varit vem ska bli nästa första målvakt. Är det Zecira Musovic som ska stå eller är det Jennifer Falk som ska vara första målvakt? Finns det någon skillnad i dem, hur ni spelar i försvaret till exempel, om det är den ena eller den andra som står i målet? Bra fråga. Jag är lite bias för att jag har ju spelat med Sesse så mycket förut. Så att utifrån det perspektivet så känner jag Sesse väldigt bra. Och sen nu var det länge sedan vi spelade tillsammans. Men hon är ju fortfarande samma spelare, jag är samma spelare. Så jag vet att våra samarbete funkar bra. Hon är väldigt kommunikativ.
bakifrån som liksom skapar en trygghet för oss i backlinjen och har en stor pondus i straffområdet. Och samma sak med Falk egentligen. Och båda de är väldigt trygga i sig själva som målvakter som gör att det smittar av sig på oss där uppe. Så att för mig spelar det liksom egentligen ingen roll vem som spelar, för jag känner att jag har en bra relation med båda två. Det är två fantastiska målvakter, så jag tycker det är liksom ett lyxproblem vi har i Sverige. Klart att man vill skapa en trygghet, men att byta varannan match kanske sätter lite hack i den tryggheten som byggs. Så att det funkar, men det tar lite längre tid att få den stabiliteten, tryggheten, relationen.